here. Let's go. Yeah! Oh. Yeah, daddy! Huh? Know how to use? Det är bra. Han är klar. Den tittar på ben. Jag vill också komma. Får jag sitta och göra en? Då vill jag bara andra sitta. Alltså det är så himla varmt. Men det är klart det blir varmt på något sätt. Oj, det är tillhoppar visst. Jag kanske ville bara med han och byta blöja på han. Hej mamma. Men alltså det går så svårt. Så ni gömde inte, jag blir lite rädd. Han bränner sig inte. Jag får brinna där ett tag. Det där är en torping. Nej, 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 kasta inte. Var satte du den? Stopp, stopp. Varför det? Aldrig sådär. Sätt den i brasan. Man kan inte slänga eldpinnar runt omkring sig. Då börjar det brinna i skogen. Aldrig göra det. Har du gjort den månen någonstans? Den är dog hit. Är den där torr då? Jag vet. Kan du hjälpa? Är den här torr? Kom här. Nu ska jag hjälpa till dig. Ska jag hjälpa? Nej, men vi ska ju mycket. Nej, det är det. Hur kan det brinna så mycket? Kom då. Åh, här är nu. Men inte vad jag har. Den här jag är. Den där är inte torr. Ja, vilket fint slott ni bygger. Och hur mycket gäng är jag? Ja, det. Åh, hör ni det? Det var jag. Tunn. Men det går det tunn? Ja. Tappar den inte nu. Den där fina, alltså den kommer komma på räven. Här. Nu måste vi snart, när elden är rätt nu så ska vi ta och så sätta oss med trollen så ska jag fota dig. Ja, jag håller så mycket. Molly. Adam. Titta på trollen. Han gör det. Broska för att det här finns inte mycket, mycket, jag menar muror. Adam, böj dig fram lite grann. Så här? Ja. Titta på trollen.
inte slocknat. Jag väntar tills vi får bygga slottet. Ja, men titta på trollen nu. Se inte arg ut. Se hellre än att ni pratar med dem. Prata på. Okej. Då är det dags för lite bus i bus. Okej. Lite skratt då. Jag vet inte hur man pratar. Molly, titta på trollen. Ja! Klar! Ja, då kan du bygga. Nej, vänta förresten. Sitt kvar där. Jo, jag visste det. Jag visste att det var någonting, så jag väntade kvar. Ja. Jag visste det. Är det för att elden har snackat nu? Så är det den. Ska jag hjälpa dig att hitta små fiskar? Får jag göra det där? Jag tror inte jag behöver göra så. Det är farligt att göra så när det är eld. Ska jag testa? Ja, alldeles strax. Ska du filma mig då? Farfar, han filmar. Bra. Elden snocknar! Bra då. Men jag tror att det räcker så. Ni kan bygga nu. Tack, det var jättebra. Vi tar en paus nu. Ser du pinnen där? När vågorna gjort det så har den inte flytt iväg. Eller får få den där. Vad skönt! En lång arbetsdag över. Nu får man gå och sova snart. Det ska bli skönt. Det ska bli skönt att få sova. Tjusigt. Ja, de är magiska. Ja. Är fisken klar? Jag vet inte. Jaha. Men det är tomtat ut. Kom och kolla. Ja, jag kommer. Den här är för tjock pinne. Det kommer inte komma någon. Ha!